Stoet satt hopplöst till i sjätte utvändigt varvet från mål, men kunde via stark avslutning ändå få med sig ett tredje pris hem. Klockan visade fina 1.12,4 sista 800, och med en stallform som allmänt visar toppform för dagen borde det inte dröja länge innan hon får sin första triumf på svensk mark. Novemberavkomman la bort minst 80 meter på en startgalopp och hade sedan inte heller någon vidare flyt med ryggarna, men kunde trots detta komma i mål som fyra, bara 1,5 längd efter vinnande Nilix. Felfri är det ingen vild gissning var segern hade gått, och kan sexåringen bara ha lite flyt framöver blir han inte lätt att rå på. Nioåringen visade prov på riktigt fin fart i sin montédebut och hade utan galoppen som gått gåendes i sista sväng varit minst tvåa bakom montéspecialisten Polycrates Face. Insatsen som helhet lovade verkligen mera, och nästa gång han dyker upp under sadel måste han tas på största allvar. Wallaken gjorde andra starten efter uppehåll och stod för en positiv avslutning som tvåa bakom en för dagen helt fenomenal Technojärven. Med loppet i kroppen bör formen flyttas fram ytterligare, och i en passande proposition är han ett tidigt segerbud i nästa start. Maharaja-sonen lyckades inte hålla ut vinnande Days of Our Lives från start, och kunde från ryggen på denna gå mål med sparat utan att få chansen till slut. Med spetsläge och mot passande motstånd är han ett högintressant bud i kommande start.